Patrull Gidlund, mitt på sjön 848 i Hojkanvagge. Kom. Polis 944 här, kom. Vi är framme vid Arlesjaur och går ner. Slut, kom. Hej, är det din make som har ramlat ner? Ja, det är det. Då får du visa vägen. Kan du hoppa in där? Skoterpatrullen har omdirigerats till Voitasriita och 944 hämtar kvinnan i stugan i Arlesjaur. Ja, det är bra. Polisen Kiruna kom. Polis 944 är framme vid Voitasriita och börjar söka. Han ska finnas på sidsidan. Vi söker längs bergssidan. Slut, kom. Du är framme vid Voitasriita och börjar söka. Det är uppfattat. Klar slut, polisen Kiruna. Jag ser någonting där till vänster. Där ligger han. Vi går lite närmare. Polisen Kiruna kom. Polis 944 har funnit den saknade cirka 150 meter nedanför toppen. Vi kommer inte åt honom med helikoptern utan alpinistgruppen får hjälpa till. Vi landar nedanför berget. Slut, kom. Tack och lov är det här bara en övning. Men årligen görs cirka 100-150 utryckningar av fjällräddningen. Och för det mesta kommer man fram i tid. Tack vare duktiga fjällräddare med goda tekniska resurser. En av resurserna heter Fjällradio 80, utvecklat av Televerket Radio. Ett fungerande fjällradiosystem är en av förutsättningarna för att en räddningsaktion ska lyckas. Att polisens fjällräddning snabbt kan kontaktas så att de också själva har goda kommunikationer är livsviktigt i ett nödläge. Och Fjällradio 80 är utvecklat för att motsvara just de här kraven. Låt oss nu med hjälp av den här övningen titta lite närmare på hur Fjällradio 80 fungerar. Hallå, hallå. Polisen Kiruna kom. Jag heter Greta Sandberg. Min man har ramlat ner i en ravin. Från hjälptelefonerna som finns utplacerade på strategiska platser går samtalet till en återutsändare. Återutsändaren är en relästation, det vill säga den tar emot radiosignaler, förstärker dem och skickar dem vidare till basstationen. Basstationen, som är ansluten till flera återutsändare, skickar sedan samtalet vidare till en manövercentral och den är bemannad dygnet runt. Då stannar du i stugan. Jag återkommer om en liten stund. Klar slut, polisen Kiruna. Vakthavande. Kan du komma in i radiorummet? Kommer. Jag har just talat med en kvinna i Arlesjaur vars man har försvunnit ut för en brant. Platsen heter troligen Voitasriita. Räddningsledaren tar ställning till vilka resurser som behövs. Via manövercentralen har han kontakt med både hjälptelefoner, spaningsflyg, skoterpatruller, polisbilar och också mätgivare med meteorologiska data. De olika räddningsgrupperna, skoterpatrull, fjällräddningens speciella alpinistgrupp och helikopter larmas per telefon och radio. Men det är inte bara talkommunikation som går över radio. Kan du ta fram väderuppgifterna för området? Ja, ett ögonblick. De kommer på skrivaren.
Vädret är en viktig faktor vid ett fjällräddningsuppdrag. På skärmen och skrivaren får man fram temperatur och vindstyrka från flera olika mätstationer i området. Mätgivarna är kopplade direkt till manövercentralen. Polisen, Kiruna, kom. Polis 944 har startat och går mot sökområdet. Slut, kom. Polishelikoptern och andra mobila enheter kan trafikera systemet med befintliga utrustningar. Vi går direkt till Voitasriita. Och utrustningarna, de kan vara av olika fabrikat och system. Till exempel polisens nuvarande mobila system S70. Mobila enheter kan också ha kontakt med varandra över systemet. Manövercentralen är utrustad med modern mikrodatorteknik för största snabbhet och automatik. Polisen, Kiruna, kom. Polis 944, position routad, förbindelse 2, slut, kom. På bildskärmen får man direkt besked varifrån anropet kommer och också över vilken återutsändare det går. Alla anrop registreras automatiskt i tidsordning så att man i efterhand kan följa trafiken, så kallad händelselogging. Fjällradio 80 är driftsäkert, men om ett fel uppstått så ger systemet automatiskt larm och ger dessutom också besked om var felet finns. Med ett kommando kan man också få en förbindelsekontroll, det vill säga en kontroll på att hela kedjan från hjälptelefon till manöverplats fungerar. Kraftförsörjning av utrustning i fjällvärlden har tidigare varit ett problem. Men det har man nu löst i fjällradiosystemet. Återutsändaren drivs av batterier som laddas av solceller. Systemet är mycket energisnålt och batterierna behöver aldrig laddas manuellt. Hjälptelefonerna drivs också av batterier som laddas från solceller. Och systemen har hög driftsäkerhet. På hjälptelefonen finns två knappar, vanligt anrop och nödanrop. På manövercentralen kan man se vilken typ av anrop det gäller. Nödanrop bryter pågående samtal och anropet upprepas tills centralen har svarat. Skulle någon uppkopplingsväg vara bruten när man gör nödanrop från en hjälptelefon, väljs automatiskt en ny uppkopplingsväg. Från manövercentralen kan man ringa upp en hjälptelefon och hjälptelefonen kan från manövercentralen kopplas till telefonnätet. En hjälpsökande kan alltså tala direkt med en läkare om det behövs. Mobila enheter kan också kopplas till telefonnätet. Och lite förenklat ser fjällradiosystemet ut så här. Det här är Kiruna polisdistrikt. Området är lika stort som hela Schweiz. Ett anrop kan gå från valfri hjälptelefon över någon av återutsändarna till basstationen. Och därifrån på radiolänk till den manövercentral som är bemannad. Från manövercentralen har man över basstationen och återutsändarna kontakt med de mobila enheterna. Olika polisdistrikt går på skilda frekvenser. Samtal från hjälptelefoner kan alltså pågå samtidigt om hjälptelefonerna ligger inom olika distrikt. Anrop över den fasta utrustningen, det vill säga hjälptelefon, återutsändare, basstation och manövercentral, sker digitalt för största snabbhet och säkerhet. Vi har fått med den skadade nu och kommer att lasta in honom i båren och starta mot Kiruna om en stund. Slut, kom. Det här gick ju snabbt och bra. Du kan säga åt dem att återgå. Ja, det ska jag göra.
Fjällradio 80-systemet är byggt för att klara den svenska fjällräddningens krav året runt. För radiotäckning över stora områden med besvärlig topografi. För platser där kraft och förbindelser är dyra. Och det kan trafikeras av mobila radioutrustningar av olika fabrikat. Fjällradio 80, utvecklat av Televerket Radio. Framtaget på uppdrag av Rikspolisstyrelsen för ökad säkerhet i fjällvärlden.